Välkommen då till min nya mottagning. Det här med morötter, det är bara nyttigt. Dessutom smakar det ju gott också. Så ni behöver inte alls oroa er, utan fortsätt ni och ät morötter, herr Karoten. Dessvärre måste jag nog remittera er till vår psykiatriska avdelning, då vi funnit att ni har drabbats av något som vi kallar för KPMLR, herr Voltaire. Är det så illa? Jag kan inte se på vilket sätt er utveckling skulle ha påverkats av ert stora intresse för finansmarknaden, herr Barnevik. Säg mig då, på vilket sätt ni tycker att ert stora intresse och läsande av kriminalromaner skulle ha påverkat er utveckling, herr GV? På vilket sätt menar ni då att er utveckling skulle ha påverkats av ert stora intresse för det amerikanska inbördeskriget, herr Abrahamsson? Om jag inte ska vara tvungen att remittera er till vår psykiatriska avdelning, vill jag på det bestämdaste avråda er från att titta på alla de här agentfilmerna, herr Connery. My name is Bond. James Bond.